Här har jag en SIFO-undersökning som visar att svenska folket tycker att boendeekonomi är tråkigt eller till och med jättetråkigt. Vad känner du inför boendeekonomi? Ganska trist. Nej, usch. Men det är tråkigt. Det är tråkigt. Varsågod. Ja, nu släpper vi biljetterna till årets roligaste show. Boendeekonomi är jättekul. Här i Globen i november. Lite glad. En humorshow om boendeekonomi. Fy fan. Det är ett nej, eller? Det är ett nej, ja. De har bokat Globen. Yes! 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 Vad gör du? Vi ser det, men jag tänker. Erik, hej. Erik, hej. Looks like a werewolf. I need a shut up house. Du kan väl låna kändisränta? Showen verkar vara på rull. Ja, jag får ingen kändisränta. Jag drar nu. Du kommer aldrig mer se mig, för nu drar jag. Vi kommer att lyckas förmedla till hela svenska folket att boendeekonomi är jättekul. Som håller på att spricka. Nej, fy fan. Här är de lapparna med saker vi får säga. Och här är en påse med lappar man absolut inte får säga. Som vi har fått ifrån banken då. Alltså, har du en buffert i din privatekonomi för oförutsedda utgifter? Om till exempel räntorna skulle stiga väldigt mycket. Eller du skulle drabbas av arbetslöshet till exempel. Ja, det kan jag svara på direkt. Ja, nej, det har jag inte. Jag älskar Lalle. Jag bara blir lite störd av att hon... Jag tänker att också hon har väldigt lätt att gå in på banken. Hon behöver inte ens ha pengar. Hon kommer dit liksom ridandes in på sin enhörning och bara... Här är en burk med drömmar som jag vill dela med dig. Och de bara... Bra, jättebra. Hur många miljoner vill du ha, Lalle? Inga problem. Vi hjälper dig. Norell Refai, say goodbye till din kille och gör slut. Red ut skiten med din pappa, jag har sett det här förut. Värma kalla händer innanför min tröja och sånt där. Lämna Schiffert, han är gammal och för stel och han är här faktiskt. Eller är du ute på turné? Du är ute på sån här turné, så här små teater och sånt. Ja, men vi snackar sen då. Jag ska bara ge klart det här Globen. Det var skeptiskt att börja med. Jag tyckte de fick in boendeekonomi väldigt bra. Det var väldigt kul. Efter all hype med YouTube-videosarna så tänkte jag det kan ju inte bli så roligt. Och det blev det. Ja, det blev det. Det blev jättekul. Fantastiskt. De visade sin idé tydligt. Mycket bra. Fantastiskt. Var det jättekul med boendeekonomi? Det här var jättekul. Och nu är boendeekonomi definitivt jättekul. Helt klart. Absolut. Nu är humorshowen slut. Skynda ut. Jag har bara bokat Globen fram till klockan 10. Och jag måste städa skit också.